Hejsan, hejsan. Sari här ifrån Sari Stamping Studio. Nu är jag i bilen och filmar. Jag har precis hämtat ut paketet och jag är på väg till jobbet. Men jag kunde inte låta bli att ta chansen att visa upp vad ni kommer att kunna hitta i webbshoppen inom kort. Den här finns inte i butiken än så länge. Jag har glömt att lägga upp just den här. Det är en rund stansmall med cross stitch, alltså korsningshål. Och då kan du ju själv sy med någon slags tunn tråd din egen hälsning på den här. Och storleksmässigt så ser vi att, ja, kan den vara, jag vet inte, jag vågar inte riktigt gissa. Kan den vara 9 cm i diameter kanske, eller något liknande. Sen så finns det även då nyheter ifrån Tim Holtz. Det är ett set med en jädra massa bokstavstansmallar. Så ni ser att bokstaven A finns 5 gånger. G finns 3 gånger och så vidare. Detta innebär ju att man kan ju faktiskt använda såna här sticky tape eller vad det kan vara för någonting. Sätta det på sin stansplatta och sen placera ut bokstäverna så att de ligger på plats när man stansar ut ordet. Och på det sättet kan man alltså få ordning på det här. Den här heter så mycket som Alphanumeric Classic Lower. Och då finns ju kompisen Classic Upper där också. Både bokstäver och siffror tar de här på en gång. Och så ser vi att i och med att de är så pass smala så får man också plats med lite längre hälsningar. Även på ett vanligt handgjort kort. Alphanumeric Classic Upper har vi där. Sen är det påfyllning utav den här. Och det är Stacked Labels, har jag för mig att den heter. Och om jag vänder på den, Stacked Label. Och då har vi siffrorna där, 66, 26, 95. Sen, kolla in den här raringen. Sicken söt nos, alltså på riktigt. En snögubbe, kompis till den här Jolly Santa, eller vad den heter, den andra. Tanken här är att man stansar ut alla de här små bitarna och sen lägger man dem på lager på lager på lager för att skapa dimension och häftiga uttryck. Den här heter så mycket som Mr. Snowman Colorize. Men Mr. Snowman kan man ju söka på. Sen finns det underbart sätt med berg, toppar och dalar. Hur på sagt, men alltså berg och även några granar som man kan ha till. Och den heter Alpine. Och man kan, så ser stansmallarna ut innan där. Och man behöver ju inte göra alla bergstoppar lika höga. Man kan faktiskt göra dem olika höga. Så man får lite dynamik i det hela. Och här kommer ytterligare en sån här härlig nyhet ifrån Timpan. Den heter så mycket som Deck the Halls. Och det ingår också i Colorize-serien. Men här kan man verkligen skapa fina effekter genom att man stansar ut papperna ur olika färger eller möjligtvis färglägger dem enligt olika färger. Det finns lite det var någon som ringde här. Det finns lite tips och råd att ta till för stansmallsätten som sådana är märkta med olika färgtoner om man säger så. Här finns det då ett underbart roligt stansmallsätt ifrån Marianne Design med Halloween-tema. Då har vi ett spöke och det finns en fladdermus och lite diverse där. Och även en häxhatt och en kvast som du kan leka med. Siffrorna till den är 1473, det kan ni söka på. Sen finns det två sätt med stämplar ifrån Marianne Design. De ingår i Silhouette-serien och den här heter då Christmas. Och vi ser här att det är fantastiskt fina, solida stämplar som täcker pappret väl med just den färgen du har valt att färga in dem med. Det finns granskog och det finns bil och det finns lite björnar och även staket och sånt där. Mycket bra, roliga detaljer att ta del av faktiskt. Det finns nog även en måne där när jag tittar på det. Och en liten stad. Sen kommer det någonting annat här med Halloween-tema. Kolla in de här scary pumpkins. Ugglan där och så är det katter och häxor. Äntligen så får jag lite häxor. Synd att det alltid bara är silhuetthäxor. Jag skulle ha så här riktigt fulsnygga häxor. Där har vi vargar, höll på sagt ugglor. Vargar, lite insekter, staket. Det här kan man nog göra mycket roligt med, tänker jag. Sen är det påfyllning av den här. En 3D-embossing-folder som heter Lumber ifrån Tim Holtz.
Och sen så kommer jag att avsluta med att visa upp såna här fantastiska klippark ifrån Marianne Design. Här har vi då någonting som är upp och ner för det första. Kolla in! Sicken härlig! Jag tänker nästan på de här fantastiska ljusen som är uppe i Norrland. Och här har vi en jättefin med granar och grejer. Och där har vi bara en himmel. Och den här heter då Galaxy Backgrounds. Eileen's Galaxy Backgrounds. Och sen tar jag den sista varan. Och kolla in. Det är ganska charmigt med det här rosa. Och sen så har vi även en himmel där. Och en liten rosa himmel där. Och då heter den här Eileen's Snowflake Kisses Backgrounds. Ganska charmanta tycker jag. Så med detta ber jag att få tacka för mig. Ni hittar nyheterna under vecka 40 i webbshoppen. Och som sagt, den första stansmallen som jag visade, den får jag lägga upp när jag kommer hem från jobbet imorgon igen då. Ha det gott. Hej hej.